Jag ska gå igenom lite mer här i studion om just XLR-kablar och mikrofoner. Så lite fördjupning där. Vi börjar med XLR. Vad är det här för något? Det är en mikrofonkabel. Och den består egentligen av tre stycken ledare då. 1, 2 och 3. Två stycken som leder ljudet då, och sen en som är en jordstrumpa då, jord. Jag ska visa här hur en kabel ser ut. Så här ser den ut. Det här är en sån klassisk mikrofonkabel. Här ser ni då tre stycken sådana ledare. Denna delen kallas för hane. Och den delen kallas för hona. Och här har ni också 1, 2, 3. Här ser ni en annan bild. 1. Detta är då jorden. 2. En ledare då. Den ena är het och den ena är kall. Ska vi se här vilken det är utav de här. 2:an är het eftersom den är röd. Och 3:an är kall eftersom den är blå. De går till varsin del där. 1 går till 1, 2 går till 2 och 3 går till 3. Inga konstigheter. Det kan vara bra att veta när man löder de här kablarna sen då. För det behöver man göra ibland. Så, det var lite XLR där. Vad egentligen den här jorden gör, det är att den tar bort brum och störningar. Det är därför man har liksom mikrofonkablar i studion, för att den tar bort jord och eller störningar helt enkelt. Så man ska använda sådana. Men det går jättebra att använda andra slags kablar också. Men detta är de bästa kablarna. XLR gör också en annan grej som inte en vanlig kabel gör till en mikrofon. Om en mikrofon är en, om det är en kondensatormix, så behöver den 48 volt eller fantommatning som det också kallas för. Den leder strömmen till den då. Så att du kan inte göra det här med en annan slags kabel, en telekabel exempelvis. Jag ska visa vad en tele är. Tele är ju den sidan där. Eller om ni ser här då. Detta är en tele. Här har vi en XLR till en tele då. Men den är likadan. XLR till tele. En sån här kabel kan alltså då inte skicka den här 48 volt fantommatning. Så tänk på det. Bra, då har vi mikrofonerna här då. Mikrofoner. Det finns två stycken olika, de som är standard. Det är kondensator och dynamisk mikrofon. Kondensatormicken, den behöver ju då volt fantommatning, som det heter då, fantommatning. Dynamiska micken, den behöver ingenting. Den funkar i alla väder så att säga. Kondensatormicken behöver det här strömmen. Jag ska börja med en kondensatormick och så visa vilka vi har i studion där. Vi har exempelvis den här i studion. Kanske ni känner igen. Här har vi till denna micken då, som heter Röde K2. Så finns det en liten box här då. Denna. Den här boxen, den här ger ström till mikrofonen. Så man har en kabel härifrån till micken som fördelar strömmen då. Det är lite proffsigare mickar som har såna här lådor då. Så att den är väldigt bra den här mikrofonen. Här har vi en annan slags dynamisk eller kondensatormick som vi har på skolan. Och den heter då Studio Projects B1. Och den heter B3 då, men ska vi se här. Här har vi en B1. De är nästan likadana. Så ser den ut. Också en jättebra allround mick till olika saker. Kondensatormicken brukar vara
för lite finare, exempelvis sång och akustisk gitarr och lite sånt finlig då. Sen har vi nästa mikrofon då som är dynamiska. Och det har vi också såna här klassiska mikrofoner här på skolan då. Vi har två stycken. Exempelvis denna, SM57, Shure SM57. Ser ut så här med. Och sen har vi även den. OKG DFM. Bruksmikrofoner kan man kalla detta för. Man använder dem mycket live. De är slittåliga. Ja, livesammanhang. De är även riktade. Så att de inte tar upp mer så mycket ljud från vid sidan om och så vidare. Men bra till även till höga ljud som truminspelning är jättebra att ha dynamiska mikrofoner och sånt då. De funkar även allround också, men oftast till trummor. Bra, det var nog allt för idag där. Så vi säger goodbye.